Jag råkade gå till en fyr. Gick det till en liten fyr? Jag gick till en fyrer! Och så sa jag... Heil, heil! Hej fyr! Nej, inte heil. Heil, heil, hur är läget? Nej, det gjorde jag inte. Det här är typ andra gången jag spelade här. Ja. Kan man gå in i fyren? Nej, det kan man inte göra. Jo, det kan man! Här kan man klättra också. Med F klättrar man. Oh, en musa. En musa? En musa. Ah! Ingen hals! Du har ingen hals! Oj, vad det är Oskar. Ja, Oskar! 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 Jag får väl bo i det här skjulet innan. Nu är jag completely soaking. Där är ett lighthouse. Nu är vi ett lighthouse. Det har du, ja. Undrar om de har fixat så att man spånar i närheten av varandra. Kanske. Jag hoppas. Eftersom vi båda nya på den här så... Ja, här är ett skjul. Hej, UFO! Hej! Softis håller på att säga. Ja, kallar mig inte så. Hej, asiatisk farbror. Vi kan bo här. Skjul. Ja, jävlar. Men det är lite likt dig med glasögonen. Ja, förutom då att jag är... en tjej. Ja. Oh, jävlar. I'm shaking. Det blir ju massor flash när jag slår på plåten. Du, det regnar här inne också på marken. Ja, jag såg det. Det var droppar. Ja. Hej, hej, UFO! Hej, Starfinken! Oh, I'm home. Jädra, blixtrar och dunder, magiska under. Blixtrar och dunder! Det här är vid träsket. Då är vi Balota, tror jag. Då har vi en militärbas här borta. Va? Men det låter jättefarligt ju. Det är inte som i Unturned. Ah, jo, lite grann. Ah, okej. Okay. Eller fast nej, det här är det nya träsket. Det finns två träsk. Ja. Ah. Kan man träffa Shrek? Ja, det kan man faktiskt. Mm. Shrek is love, Shrek is life. Ja, det är han. Ah. Hur vaknar vi upp här då? Vad har vi gjort innan? Vi var på fest. Åh nej, det är en sån fest. Ja. Ah. Nej, nu börjar det regna. Aff! Fucking dude, blanket. Where's my car? Ja, nu måste vi hitta ledtråden. Jädra oss på ett blixt dunder. Magiska! Nej, fan, rätt i träsket som fick en sån. Det sa hon, ja. Ja. Nu står vi i bryggan. Follow my voice, Ifo! Hej, Figen! Jag tittar i huset. Här var det öppen dörr. Hallå? Anyone home? Kan ni inte öppna garderoben? Mr. Peter! Hallå? Vad är det här då? Man sticker ut en metallbox. Mr. Ofo! Sigurd! Vänta. Jaha, det var du som höll på. Där ligger du och krälar, ja? Sigurd! Det är så jävla Gollum. Det kommer jag också gamla Daisy. Börjar någon med lådan? Där tyckte jag såg en zombie, va? Nej, det vill jag inte att du ska se. Nej, det var en typ av stolpe. Okej. Okay. Och hopp. Ett par nya byxor. Ja, man kunde flytta ner flashlighten i hotbaren. Byxor. Är det här då? Nej, men han går runt i små shorts. Det verkar... Nej, han kommer bakom er! Hello! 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 We are friendly! We are Japanese businessman! Skjut han. Have a nice day, come again! We have stolen everything from the barn! And we need a shrubbery! verkar som den har buggat. No message. Där dog servern! Jaha! Tjoho! Ja! Ny server, nya tag. Oh, Assault West! Take it! Yo! Först hitta. Oh, nu är du Leif G.W. Persson. Ja, oh, det är jag! Just det! Hitta en banan. En banan, ja. Äta banan! Sen har man slotts i västen, ja. Okay. Yes. Jag testade... Yes, väst. Jag testade betan på nya Unturned också. Ja. Då har de gjort om det, så det är ungefär så här. Med att om man tar upp en tröja så får man nya slotts i den. Okej. Okay.
Jag har gjort om till ett slottsystem istället för rutsystem. Nu har jag en keps igen och där fick jag någonting mellan benen. Hej, hej! Nej, handcuff! You are restrained! Nej! Så kan det gå, och jag har ingen nyckel. Men, du ska kunna ta dig ur dem på något sätt. Igen! Jag är elak! Vad ful du är! Jag har fångat Leif G.W. Persson. Hör Leif G.W. Persson, spring din jävel! Ska jag hoppa över det här då? Det går inte då? Jag tror inte. Nej. Kom igen nu Leif G.W. Ja, då kan jag gå in i ditt inventory när du är såhär. Vem? Ja, det är en sprayflaska i din... Ja, jag den ska jag låna faktiskt. Jag lånar min sprayflaska. Så, nu sprayar jag mitt gevär. Så, jag har ett svart gevär. Woho! Jaha, cool. Kan man spraya min hoe också? Jag kan testa. Ska vi se. Spray på... Nej, jag verkar inte kunna spraya någonting annat faktiskt. Vad grodorna! Ja, nu när jag gick ner på... På knä. Ah, nu. Nej, Leif G.W. är fri! Här har det stått massa djur alltså. Fan, electric cattle prod! Ohoho! Fast just jag slängde min ficklampa så jag har inga batterier till den. Aha. Så den kan du ta istället för hon. Och så tar du ut batterierna från din ficklampa. Ja, då tar vi bort hon där då. Jag är borta så länge. Zombie! Cattleprodda! Han drar ute. Han verkar inte helt med i matchen. Proddan! Jag ska prodda. Kommer proddan. Nu kommer han! Han dog han! Han är... Eller? Ja, han ser död ut. Fast han står konstigt. Och han hade ingenting på sig, eller? Nej, det brukar de inte ha. Han dog då! Det här dog! Nej, dog! Död då! Du är död, men dö igen! Aj! Chans träffar hon mig? Nej, nu blöder jag. Nej, men nu har jag inga batteri eller någonting. Och så bytte han vapen. Hjälp mig, UFO! Nej, men du kan ju inte slå mig för att jag är jättelångt borta. Nu. Så. Här ligger den! Där ligger den, självklart gick jag upp på fel. Och jag blöder också, tror jag. Jag tryck på tab så ser du. Bleeding. Då gör vi så här. Då använder jag en ljus. Man fick två stycken av det. Vad bra! Så ska jag slänga ut resten av bandaget till dig här. My clothes are damp with blood. Jaha. Det var du då. Ja, och Leif G.W., vi springer på spåren. Springer på spåren, för vi ska in till stan och köpa ammunition, en gammal tröja och två små äpplen. Jag är spåbad! Kom nu Leif G.W., nu jävlar! Okej, Steve! Åh, oh, det där är inte bra! Bakom den här skogen, där bor min farbror! Det gör han, ja! Han gillar barn! Onkel Todor! Onkel Todor! Ja, hitta alla pappelsin, gubbjävel, ne? Hittar du pappelsin? Ja, så du får nästa mat, helt enkelt. Ja, det ser man. Nej, det är någon här! Jag har det! Jag hör dig, zombien! Stänger. Zombien! Nej, den överlåter! Jag vill inte! Jag vill inte! Kolla! Come at me, bro! Jag måste titta. Där kommer han! Han är precis utanför. Ja, jag ser det. De är två. Come up me, bro! Aj! Jag
Var det jag som slog dig? Ja! Kan man slå igenom? Jag tror det. Vi ska se. Ah! Jag såg det utanför fönstret! Babba! Babba! Jag slår dem. Träffar du någonting eller? Jag såg något blod i alla fall. Kom då! Kom at me, zombie! Nej! Vi kan akta dig! Don't touch my tralala! Ah, blöder! Han hoppar som en groda, den jäveln. Nej, jag är så kött. Det gick bra. Nej, hallå! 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 Jag blöder som en gammal sviskon. Jag med. Det börjar bli suddigt. Ja. If I'm not gonna make it, tell my wife that I don't have, that I love her. Fiken! Vad är det på? Fiken! I'm not gonna survive! Mikrofonen är fortfarande på. Om du dubbeltappar så sätter den på. Ja, sådär. Alltid tala, hej hej. För först håller jag i skift och tryckte på caps, då funkar det inte. Jag måste hinna till staden. Här togs vägen slut. Åh nej! Det är väldigt, väldigt grått här. Det är väldigt, väldigt grått. UFO. Tack för allt. Det är en zombie. Say